dags för morgons utrikeskoll där vi börjar i USA. För Donald Trump, han har haft en sämre vecka än vanligt. Det får man väl säga. Trumps advokat Michael Cohen har dömts till 3 års fängelse bland annat för utbetalningarna till 2 kvinnor för att undvika en sexskandal inför valet 2016. Och Trump förnekar att han kände till utbetalningarna. Men så här sa Cohen i en intervju i fredags. Well, nothing at the Trump organization was ever done unless it was run through Mr. Trump. He directed me, as I said in my allocution, and I said as well in the plea, he directed me to make the payments, he directed me to become involved in these matters. Ja, det var Michael Cohen alltså i en intervju här i veckan. Stefan, och Cohen gick hårt åt president Trump under intervjun. Vad sa han mer? Ja, han sa bland annat, jag gav lojalitet till en person som inte förtjänar lojalitet. Och det är intressant också i samband med den här rättegången då, som ledde till att han dömdes till fängelse, att åklagaren hade samma linje som Cohen själv medgav då i förhör, nämligen att Trump personligen hade gett instruktioner om att de här pengarna skulle betalas ut. Om ni kanske kommer ihåg, det var ju till en porrskådespelare och en Playboy-modell som då Trump påstods ha haft affärer med och betalat miljonbelopp till var och en av de här 2 kvinnorna för att de skulle vara tysta, vilket de inte var. Mm. Men vad får fängelsedomen och de här uttalandena för konsekvenser för Trump? Ja, det leder ju naturligtvis till stora frågetecken om hans trovärdighet åter. För det har ju växt tidigare i många olika sammanhang. Trumps omdöme och hur han uppträder. Han uttalade sig nyligen till exempel om sin före detta utrikesminister Rex Tillerson som att det var, han var dum som en sten och lat som fan. Det kommer såna här uttalanden och reaktioner gång på gång i olika sammanhang mot olika personer som har varit jobbat nära. Han har ju också nu blivit av med 2 nära medarbetare i Vita huset. Ja, John Kelly då, stabschefen då, och inrikesminister Ryan Sink. Jag tror det är 40 personer eller någonting som har kommit och gått under de här snart 2 åren som Trump har suttit då, eller över 2 åren då. Men vad innebär det för Trump att det är så? Vad innebär det för tillståndet i Vita huset? Ja, det väcker ju återigen frågor om hur det fungerar naturligtvis, eller inte fungerar snarare. Mm. Vad gäller Kelly så sägs det då att Trump började runda honom för ganska länge sedan och gå förbi honom helt enkelt och agera bakom hans rygg. Och nu på senare tid och innan Kelly själv då kastade in handduken så sägs det att Trump överhuvudtaget inte talade med honom. Mm. Sinke var en annan historia. Han blev ju anklagad ett antal gånger för olika sammanhang ha skott sig själv genom sin position. Att han där själv sa att jag har inte råd att betala $1000s till advokater för att försöka rentvå mig själv. Så han gick av egen kraft. Mm. Men jag tänker även i de egna leden, alltså hans nya stabschef då, Mulvaney. Alltså han är ju en trogen supporter, men han är inte heller... Nej, vi kan lyssna på ett uttalande som han gjorde. Det här var redan 2016 under valkampanjen. Så här sa han då om Donald Trump. Yes, I'm supporting Donald Trump. I'm doing so as enthusiastically as I can, given the fact that I think he's a terrible human being, but the choice on the other side is just as bad. Ja, och det bara säger han så helt självklart. Ja, det sa han då. Sen dess då så har han ju jobbat i Trumps stab. Han har ju jobbat i finansdepartementet innan han nu efter nyår då formellt tillträdde som stabschef i Vita huset. Mm. Ja. Ja, det är nästan som att Trump kanske till och med kan gilla sådana uttalanden. Att det är liksom, ja, han viker inte för något. Och så här. Ja, det finns nog en gräns för vad han tycker om också. Men han förnekar ju alltihopa. Och Rudy Giuliani till exempel, New Yorks före borgmästare som nu kallas då Trumps advokat och juridiska ombud, han har sagt att ja, men vad gäller då just anklagelserna om att Cohen skulle ha fått instruktioner av Trump att betala ut de här pengarna, så säger då Giuliani att ja, nej, men ingen mördades, ingen blev rånad, det här var inget allvarligt brott. Lite uppgivet som att det kanske är så att... Ja, vi följer utvecklingen kring Trump naturligtvis.